På en egen bana mitt i simbassängen syns en gul badmössa. Någon som krålar. Jag heter Josefin Busk och jag kommer från Södertälje och jag simmar. Innan en tävling är Josefin noga med att stretcha kroppen. Idrotten betyder oerhört mycket för mig. När jag gick i skolan så blev jag mobbad. Så simningen har betytt jättemycket. För att alla har samma funktionsvariation eller man träffar liksinniga. Så det är jättebra. Sista metern glider hon mot bassängkanten, häver sig sedan upp. Om man börjar med ett simning så behöver man inte elitsatsa. Man kan bara simma en gång i veckan bara för motionens skull. Att röra på sig är jätteviktigt. Ni som inte har testat, gör det. För det är så mycket glädje och så mycket nya kompisar som man får. Texten Paramy i stora bokstäver snurrar in i bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.